En till knockad. Löp, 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 löp. Pusha dem. Han är själv, tror jag. Eller möjligtvis två. Det är två, det är två, det är två, det är två. Det är tre till och med. De fokusar mig nu, just nu. Det är fler folk som är på väg dit. Du inte landar några på andra sidan. Hur mängder med folk som landade här? Ja, jag sa det. Det landade en massa på andra sidan med. Ja. Jag är i källan. Yes. Ligger en burst här uppe om du skulle behöva. Ja, har en egen. Jaha. Nu dör Skettu. Nej! Nej, jag skojar bara. Oh, vänta, jag har en minikill till dig. Kom in igen, Jumbo. Du hade två? Yes, men jag hade en stor själv med. Okej. Okay. Hände en jäkla massa i huset jämte. Ska vi röra oss dit eller? Ja, fundera lite på. Upp på taket eller? Ligger en lila shotgun där inne. Här var det fest. Okej. Okay. Så ja. Härligt. I got you, bra. Jag kommer där, jag kommer där. Jag kommer ner för ett tak. Jag kommer där, jag kommer där. Jag lovar. Men är han rolig eller? Han stod liksom och väntade. Ja du, jag kryper in här igen. Fuck, jag vet inte var de är. Ja, det är ju folk någonstans. Det är massa folk nära mig så jag kommer ju förmodligen dö snart. Survive. Det kommer några upp där. Det är fler som skjuter på dem. Ja, vad? Basket. Han är typ död nu. Jag har bandage och jag har ett stort till där ute. En till kommer till er. Mot er. Uppe på taket eller nere? Kan du chilla lite just då du söker när du får lite lite? Ja då. Någon skjuter på mig. Han är här. Ja. Fan, jag har inga skott till AR. Jag har slått upp en camp, jag är inne bara så du vet. Gött, jag har ännu mer folk, ja, utanför dörren. Eller fönstret menar jag. Jag tror du hinner heala upp mig om du bara stänger dörren. Jag är uppe på taket åt dig nu. Det är en på baksidan huset. Ja, jag hoppar ner till er. Ja. Ja, jag kommer behöva heala fort som fan. Oh. Oh. Ta det lugnt nu bara så att du inte dör, Jum. Yes. Tänkte jag skulle se om jag har någon A-ram jag kan få. Dåligt med. Ja, lite har jag. Här. Eller shotgun. Hur länge då? Jag ligger lite nu. Vad fan kom han ifrån? Vad rädd jag blev. En till på taket. En till kom upp. Nej, det var jag. Så fuck. En är knockad på taket. Jag stänger igen där lite så vi får också andas. Den är nere. En nere. Knockad. Var det deras trap? Jag har inte satt upp någon trap. Jag har satt upp en, men jag tänker om det var... Kommer han fler utanför? En är uppe vem på taket. Fortfarande? Ja, en till. Ja, där fick jag en kill i alla fall, utan någon som var knockad. Jag fick två nu. Hur långt är du löpa, någon som har kollat det? Nej. Kan, har inte haft tid riktigt. Har någon shotgun ammo? Jag har 25 har jag bara. Ja, jag har 5. Ja, okej, men jag kan ge dig några då. Sen måste vi springa nu. Kom tillbaka. Ja, jag är redan på väg och börjar springa. Ja, det var. Då var det inte den grabben jag sköt på förut. Han är inne i detta skjulet. Vi lämnar Jumbo. Ja, jag vet. Bra. Vi möter han på andra sidan. Okej. Okay. Uppe på kullen. Uppe på kullen. 270. Tryckte jag. Det var inte den mörka. Nej, då är det en till här.
Jag ser inte någon på kullen. Är du uppe på den här kullen där jag är eller? Nej, på kullen rätt fram sen när du kom upp här. Yes. Men ska du komma tillbaka så rör vi på oss. Ja. Det är en på mig nästan. På dig? Kommer. Han knockad. Jag vet inte om det var någon mer. Jag tror inte det var någon mer. Han ligger precis under mig här. Vi får nog röra på oss igen. Det ligger en buske där nere. Är det stalker? Det är ett sånt game då man... Ja. Någon games är inte roligt. Jag har droppat en armor här. Först till kvarn. Finns det ju en som är jättesnabbare än Jumbo. Jättesnabbare. Alltså, svenska och jobb passar aldrig ihop. Och ändå så är jag mentor som är svenska lärare. En är framför mig här. Okej, han är ju inte framför dig längre. Han var framför dig. Han var framför dig. Han trollade bort sig. Bara gråa år. Ett helt team är SV och skjuter mot mig. Ja, de är bakom huset här. Huset. Ska jag försöka flanka dem med boogiebomben? Eller? Jag försöker att kasta den på dem om du kan. Jag är alldeles för långt ifrån för det, men... jag försöker hoppa upp på... Stället. Två utav dem är träffade. Man är skönt på det här. En är HS-ad. Eller inte HS-ad, träffad. De är inne i huset. En tredje är träffad, han är inte själv. Jag är längst upp på berget nu. Hur långt går buggebommen? Jag har inget byggmaterial. Nu springer en ut. En är knockad. En är inne i huset. Inne i huset. Ska jag buggebomba huset? Nej. De är döda. They are gone, my friend. Kan vi få skjuta nu då? Okej då. Okej, avrättning. Ja, bakom. Abo. Boogieboom. Aj, fuck, jag boogieboombar mig själv. Hjälp. Jag är ju en annan just nu. Aha, du var det. Jag boogieboombar mig själv. Bakom. Härligt. Baksidan. Död. Bra, jag kan ta de här medkiten jag pratade om nyss. Yes. Ligger boltsniper här med. Ja, oh, det där funkar. Fan, vi behöver ha ner dem nu. Jag kommer förmodligen åka ner en gång till här, tror jag. Så ja. Jag har cover på dig. När vi bygger dem. Jumbo, försök att springa nu då, medan han skjuter ner. Jag ser inte vart de är någonstans just nu. Inte jag heller. Nu skjuter jag. De är längst ner. Botten på den där satan. Åh, jävlar vilken nej han har! Jumbo, du själv. Åh nej. Detta båda inte gott. En är det bara så rush. Kör. Okay, nej, de blir skjutna bakifrån med. Bara ta det lugnt då, Sketto. Jag tror det är han som är över kullen där, Sketto. Jag tror det bara han kvar. Han hejlar sin kompis nu. Han tar upp sin kompis nu. Så bara går du fram där nu så har ni han. Nu börjar regna en granat från annat håll också. De är uppe vid stenarna där uppe. Det är ett helt team där uppe. Så det är vi och de fyra kvar där uppe. En är HS-ad. Så det är de fyra kvar bara att fokusera på. Ja, försök att ressa nu då. Ja, är det de sista? Ja. Jag försöker nog ta mig närmare ringen nu bara. Det är sju. Vi är tre, de är fyra.
Jag har en rocket launcher med 27 skott så. Sweet. Sweet. Jag kommer försöka ta ett stort medkit här nu direkt. Ja, det gör du rätt i. Vi måste innanför ringen bara. Vi är ju det. Vi två är det. Men vi sitter inte bra här bakom trädet. Försök ta er närmare om ni kan då bara. En är knockad. Snyggt som fan. Tyvärr är det ju så, om vi knockar någon så borde vi pusha dem. Fuck vad nära jag var på att knocka den andra med. Skett och rush. Och jag är knockad igen. Vad fan blev du knockad av då? Ja, det var de där. Jag sprang och de headshotade mig. Eller... Spring Skettu, spring. Jag är rätt safe här. En är knockad. Fortsätt där. Fan, så laddade jag om precis när han sprang framför. Den är bra, den är jättebra. En till knockad. Löp, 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 löp. Pusha dem. Han är själv tror jag. Eller möjligtvis två. Det är två. Det är tre till och med. De fokusar mig just nu. Vänta, jag... Så får de mig under! En syn. Två, tre gånger i rad. Ja, så jävla tråkigt. Jag tror faktiskt vi har spelat tvåa, etta, tvåa, tvåa. Jag hade 13 kills hade jag. Ja, 5 hade jag. Vad ska du? Jag vet inte. Två.